Ja, men det är ju så. Första Stockholmsderbyt, Johan, för din del, och det var en svettig insats du fick där på. Ja, upp i någon standard då, tycker jag. Vi hade ju inte bollen denna gång i princip hela matchen. Vi fick jobba hemåt rätt till en känsla. Men ja, det var ju skönt att jag fick ha en hyfsad dag i alla fall. Det var något som var i standard, så var det ju du verkligen. Så hur är en sån här match att spela? Ja, men det är alltid lite speciellt. Vi ser det mycket folk på läktarna. Och det, idag var det skön stämning, tycker jag. Det var inga hårda grejer, utan det ska vara hårt på plan, men så länge det är fint på läktaren och man kan hålla ihop och göra det till sådana här fester, okej. Okay. Jag tänker just på din insats istället. Alltså, hur är den? För visst, men när försvaret någonstans fallerar, är du som får briljera istället? Ja, men de gör det också enkelt för mig, mina försvarare. De ställer sig på rätt ställen så jag kan koncentrera mig på det jag ska göra. Så att, stor lov till dem. Även för att de kommer till en del chanser, så känns det som att han har inte så mycket att skjuta på, utan vi står ganska rätt. AIK är duktiga, speciellt på såna här kontringar är de duktiga. Så att, vi spelar dem lite grann i händerna idag. Men 1-1 är väl okej. Okay. Vi har ett fint mål och nu är det bara nästa match som gäller. Det är så, va? Men med tanke på hur matchen såg ut, den här poängen, den smakar rätt gott för er ändå, va? Absolut, det är viktigt att vi tar poäng och vi ser att vi är på väg. Vi har en bra bit kvar, men det ska vi komma. Tack så mycket. Tack.